Wir kommen ja. Thank you.
幺，好。Vad ska man göra på tillbaka vägen? Vad fan? No, bling, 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 bling. Oj, nu blir det smulor. Yeah! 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 Jag vill ha en skål i precis rätt storlek. Och så vill jag kunna springa i den. Det är en stor glob. Hela huvudet är på samma ställe. Så kutar man först runt så här. Mer och mer upp. Och till slut kutar man lodrätt. Och huvudet är på samma ställe. Så jag ska göra så. Ja, och överallt. Och så här huvudet på samma ställe. Det hade varit... Shit, hold! Vad fan? Du där? Nej!